Axel Johansson var det som var, fick 10 minuter framför förseelsen. Backman mycket säkert i mål. 2-0. Ja, då har Tillberg en boll till kort tillbaka. Den genom Andreas Eriksson. In till Gustav Backman och där smäller det. 3-0. Återigen Klarv och kasse bakåt. Men Carl Bergstrand, Libron, lyfter fram till Andreas Eriksson. Fin boll. Bra nedtag. Ja, fantastiskt fint. Jättefin omställning där. Botix Libro och Carl Bergstrand flippar fram perfekt. Slarv igen från Tillberga. Jocke Jonsson skjuter. Oj, vilken träff. Vilken träff. Ja, rakt upp i taket. Tjusigt värre. Men jag har sagt det förut. Här då. Oh, bra räddning. Och där har vi en tillbörjad reducering. Bra anfall. Och Gustav Mattsson kommer ett avslut i lyftning framåt. Edvin Porsvall som tar ner. Fri med målvakten. Gör han ingen misstag. Jättesnyggt. Och vi har 5-2 på tavlan. Forsvald. Och Max Mortensson fångar upp returen från Max Sundelius. Och reducerar till 3-5 och nu är det match här. Sundelius mot Mortensson. Ingen vidare straff faktiskt, men den är ju mål. Och 5-4 helt plötsligt. Och Ted Wiklund har med sig Jocke Jansson och hittar Backman. Jättefin passning centralt. Och Backman gör inget misstag. 6-4. Otroligt snyggt. En bra spel av Ted. Fram till Backman. Bra fart. Och sen skriver runt högerkanten. Och in bollen till Jocke Jansson. Han skjuter i mål. Och där får vi nog säga att den här matchen är definitivt avgjord. 7-4.